Hej och välkomna till veckans tekniska tips. Idag kommer vi titta lite närmare på SolidWorks Plastics. Arbetar du med formsprutade produkter och är i behov av att flödesoptimera, simulera, titta på till exempel luftinneslutningar, svetslinjer, eller till exempel behov av att se hur en övergjutning ser ut i din produkt. Då kan SolidWorks Plastics vara ett bra alternativ för dig. Låt oss titta på en uppsättning där alla de här ingredienserna ingår då. Med de nya möjligheterna att faktiskt se hur en övergjutning beter sig, kan vi lägga upp modellen på detta vis då. Specificera vilket material respektive del av detaljen ska ha då. Använda sig av den tillgängliga listan för nyligen använda material då. NABS. Plast och en TPE här i botten då. Så då har vi både termoplast och termoelast på det viset. Därefter är det dags att sätta upp verktygsformen och kylkanalerna. Kylsystemet byggs enkelt upp. Verktygsblocket genereras på samma enkla vis. Här får man inte glömma att tala om vilka mått man vill ha. Lägg till vilket kylmedium som ska användas. Vilket verktygsstål ni helst nyttjar då. När den här uppsättningen sedan är klar så måste vi också definiera var någonstans ingötspunkten sitter. Här får man då lägga till en per gjutning då helt enkelt. En som göms på undersidan. Och kanske en då som lägger sig på ovansidan på det sättet. Specificera även vilken riktning klämkraften verkar i för att sedan kunna få en siffra på det. För att göra det här fullständigt så behöver vi också tala om var någonstans in- och utgångarna för flödet ligger då. Definieras på enklaste sätt genom att lägga till de med det här snabbvalsmenyn då.
när väl det där finns på plats så är nästa steg att skapa själva meshen då. Och först så skapar vi en skal mesh då och sedan så går vi över till en solid mesh. Och då kan programmet hantera meshen lite olika beroende på om det är en kanal, en kavitet eller ett verktygsblock då. Men vi genererar på det här viset och vi kan se då i de här senaste versionerna av SolidWorks då så finns det bra stöd även för att se elementsnätet i kylkanaler. Där kan vi vidare sen gå till och skapa den solida delen. Här kan vi då se hur både kavitet, verktygsblock och kylkanaler fylls då med en skalenlig mesh. Sen gäller det att köra den här simuleringen då. Och i nästa steg så handlar det ju om att titta på resultat då. Och då har vi gjort en körning här som tittar både på flödet, packningen, så att säga kylningen och även skevningen av detaljen. Så vare sig man är i behov av att se fyllnadsanalysen, vilka eventuella luftinneslutningar, svetslinjer som finns till då eller vilken kyltid. Alternativt vilken skevning detaljen kommer ha så finns det information att hämta för det då. I listan av resultat som faller ut så finner vi dem här nere då. Flöde, packning, kylning och skevning här då. Sen samlas all den här informationen i en liten rapport då som man sen kan blicka igenom för att ta del av den här datan lite mer digitalt. Svetslinjer och luftinneslutningar då kan vi finna med hjälp av de här verktygen. Se över flödet och fyllningen här. Kyltider. Och även
skevning samt inneboende spänningar är någonting som vi kan plocka fram med SolidWorks Plastics. Ett fantastiskt verktyg för dig som arbetar med denna typ av produkter. Rapportverktyget är kraftfullt. Under de olika delarna så kan vi sedan hitta då till exempel klämkrafter här då. Eller hur många millimeter detaljen rör sig utifrån vår simulering då. Tack för att ni tog er tid att titta idag och på återseende.